Så vad är dina tankar för matchen? Jag är lite nervös faktiskt. Det är mycket som står på spel nu när det är de sista omgångarna och speciellt näst sista hemmamatchen. Det är vår 11-årsdag också, så att det är mycket nerver i luften känns det som. Precis, och 11-årsdag som du säger, vad betyder det på egentligen för dig? Det betyder ju allt. Jag skrev på Facebook i morse att det är min största kärlek som förlorar. Så är det ju alltså. Jag tror inte jag kan bli så glad av någon annans födelsedag som en blir av IFK Göteborg, så att det är klart det är stort. Det är ju extra speciellt att gå på match på sin födelsedag ju. Det är viktigt. Det känns som att det är både toppmatch och födelsedag. Det är viktigt båda två. Kärleken vinner alltid. Det var nog ett tag sedan det var så att spelare liksom 4 oktober. Ja, jag kan inte minnas det faktiskt sen änglarna drog igång den här kampanjen på Karlsrofältet att man skulle samlas där vid minnesstenen, så jag inte minns att det har varit match just den dagen, så att det är något speciellt det, absolut. Mm. Och du jobbar ju lite för Allt i Blåvitt. Ja. Kan du säga lite om vad ni arbetar med och lite extra vad ni försöker göra nu i guldtiden för att hetsa på? Nej, vi har ju kört kontinuerlig rapport både från matcher och från vanliga nyuppdateringar och från träningar och ungdomslag och allting. Och det fortsätter med, men det är klart att det är speciell hype inom redaktionen också. Det är extra kul att rapportera när det går bra för IFK-laget. Det blir ju extra mycket rapport och intervjuer och segerintervjuer när det går så bra för oss. Så att det är klart att rapporterna går ju upp i och med att resultaten går upp också såklart. Så att vi fortsätter rapportera bra och det verkar uppskattas av våra läsare. Så att det är jättekul faktiskt. Till sist då, det är ganska, de andra matcherna blir ganska viktiga också. Kommer du ha koll på dem, Norrköping framförallt kanske? Nej, jag klarar inte den pressen alltså. Det räcker att man får ha koll på IFK, för att hålla koll på resultaten, det är för svettigt som det är faktiskt. Så att jag fokuserar först och främst på IFK, att de gör sitt jobb.
Några tappra IFK-supportrar sticker upp och firar vår fina förenings 111-årsdag. Det var med lite ambivalenta känslor jag åker hit idag efter matchen. Efter att ha befunnit mig i omklädningsrummet. Där de visade lite deppiga känslor till en början, men efter Jörgens brandtal så var det taggarna utåt och känslan att det här inte är kört. När vi gick in i den här säsongen så var det ingen av oss som kunde tro att vi skulle leda Allsvenskan i 20 omgångar. Vi var nedskrivna i media. Vi var någonstans 5-8 plats började säsongen. Efter några träningsmatcher så, ja, kanske topp 5. Efter Svenska Cupen och första omgångarna i Allsvenskan topp 3. Och sen omgång 6 eller 7, kommer jag inte ihåg, har vi varit nummer 1 under hela Allsvenskan. Tyvärr ser det ut att tillfälligt ser det ut att tappa den platsen idag. Jag såg att Norrköping gjorde precis 3-1 mot Häcken. Men det är 3 omgångar kvar och det är inte kört. Topplagen kommer tappa poäng de sista omgångarna. Det kommer oväntade resultat som man inte har räknat med. Men idag är vi här för att fira 111-årsdagen. Och det har ju varit 111 fantastiska år. Vi är den mest framgångsrika fotbollsförening i Sverige. Och det tycker jag vi ska vara stolta över. Och det är en väldigt fin tradition vi har att samlas på klassisk mark. Att fira Göteborgs födelsedag. Så jag tycker vi gör det allihopa. Med ett rungande hipp hipp hurra för föreningen. Vi lever! Hurra! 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 Vad ska vi dricka öl som en jävligt trevlig kväll? Så det här mot ett SM-guld.